Dansbandsmördarens verk, tveklöst. Men vi har honom på film denna gång, så jag antar att han inte kommer åka på någon sommarturné. Vad är vi har här? Ingen. Jag sitter och kollar igenom säkerhetskamerorna, men ingen tur än. Vänta. Om du stoppar där och så zoomar du in på honom. Vanligtvis går det inte att fixa, men det här är senaste mjukvaran, så jag ska se vad jag kan göra. Det kommer ta lite tid här. Zoomar in. Förtydliga bilden, tack. Förtydliga bild. Flippa den bara. Vända bilden. Klar. Nice. Vänd tillbaka. Vänd tillbaka. Så, jag ville bara se vad man kan göra. Zooma ut lite. Zoomar ut. Kan du markera honom? Inga problem. Och sen så drar du honom till fängelseikonen. Och där. Nu har vi honom. Nu har vi honom. Jag ringer chefen. Ja, hej chefen. Vi har dansbandsmördare. Men helvete att du ska hålla på. Vi tog honom för 2 veckor sedan. När du säger 2 veckor, menar du då? Ja, 14 dagar. Vad fan tror du? Ja, precis. Ja. Augusten, du jobbar inte hos oss längre. Jag tycker vi får sparken. Okej. Ska vi spela Tetris? Det kan vi göra. Det kan vi göra. Ta upp det. Fast det är bara jag som spelar. Ja. Min data. Men jag kan ge dig order överallt. Nej. Okay. Nej. Gillar du gaming? Gillar du kanalen på YouTube? Då kanske du gillar vår gaming YouTube-kanal. Lyssna så kul vi har. Kom tillbaka! Du har ju det snipper. Ja, du säger det va? Nej! Tunga däcken! Tunga däcken! Ja, det gjorde du. Jättejätte... Och vad är det du? Nej! Vadå? Jag hoppar ur, kolla. Oh, no. Samma holiday, if you wanna go, yo, Sven. Åh, panna! Vad fan? Yes. Fuck it, you! Nej! Ja, det var ingenting för dig, nej. Ja, men fortsätt leta, du kommer hitta någonting.